Välkomna tillbaka. Oj. Klockan är 10:38. Jag lämnade Vinko på förskolan klockan 9 i morse. Det är alltså onsdag idag. Jag hade inte tänkt att vlogga idag. Men jag tänkte sen att, ja, varför inte? Det kan väl vara kul. Hänga med. Jag har suttit sen vi kom hem. Mila somnade i bilen och sen så passade jag på att fixa min förlossningsvideo medan hon sov. Jag har ju tänkt att liksom spela in mig själv efteråt också, så jag har faktiskt gjort det och jag har börjat redigera den. Den är snart klar. Den kommer ju komma ut före den här videon i alla fall, så ni kanske redan har sett den. Om ni inte har sett den så gå in och kika på min kanal, bland mina videos, så borde den finnas där. Jag hoppas att ni tycker om den. Men det är alltså onsdag idag. Idag kommer det mycket grejer. Eller ja, Kalle fyllde år igår. Han blev 27, vi är så gamla. Och han fick av sina föräldrar så fick han ett presentkort på NetOnNet till drönare. Jättekul faktiskt. Vi har ju velat ha en drönare jättelänge. Kalle har liksom velat ha det för att hålla koll på kossorna om de är så här långt ute i skogen. Om man inte typ har tid att köra ut till dem. Hålla koll på våran skog. Prosit! Och prosit. Jag har ju velat ha det också för att jag ska kunna filma lite fina intron och sånt. Så han beställde faktiskt den igår. Det är liksom tjup, det gick så fort. Så den skulle komma idag. Det är så jävla sjuka leveranser på det här Instabox, tog vi. Alltså gud, det går ju så fort när man beställer med det här, så smidigt. Så det kommer idag. Och sen, fast det kanske, eller mindre kul, det är kul med. Jag beställde nya kläder till Vinko som skulle komma idag. Från H&M. Tycker det är väldigt långa leveranstider från H&M, tycker ni det? Den här gången gick det ändå lite fortare, men det är alltid jättelånga leveranstider, upplever jag. Men, så där kommer idag hemleverans. Och sen, jag tycker det här är jättekul, Kalle tycker det är kul. Är man vuxen då kan man ju undra. Så har Kalle fått igång våran automover. Som ni såg i förra videon, om jag har fått upp den. Och så kan vi köra igång den också. Så kul. Så, automover, kläder, drönare. Spännande. Vi får se om vi kan testa drönaren i kväll sen. Det skulle vara jättekul. Hoppas vi kan göra det. En sån här typ mini-drönare. Men det var typ 4K tror jag. På kameran inspelningen, så det är ju bra. Lilla vän, ska vi gå och byta din blöja? Har du fått hicka? Och sen som ni såg också, så har våran ersättningsmaskin kommit. Alltså gud, så himla glad. Ja, blir du förbannad nu? Ja, du får hicka. Det var inte skönt. Kom, ska vi gå och byta blöjan. Men ja, våran ersättningsmaskin har kommit. Alltså gud, vi fick ju vänta en vecka på den för att Postnord gjorde fel. Åh, det var så jävla irriterande. Men nu har den kommit. Och allvarligt, alltså gud vilken materiell lycka. Herregud, vad nice det är. Men. Åh, hej då. Sätter den där. Alltså jag har typ inte känt mig så lycklig för något. För någon sak i maskinen eller något sen vi köpte tvättmaskinen. Kan man undra om man är vuxen då? Mm.
Jag håller på med en väldigt smidig lunch till mig bara. Det är nog första gången jag har den i skörden. Funkar väldigt bra. Det känns som att de sitter väldigt bra också ändå. Jag gjorde hemmagjorda köttbullar igår. Det var kul, för Viggo tyckte inte att de var goda. So much fun. Så nu måste jag äta upp dem. Så jag tänkte att jag skulle ta äta där. Göra lite spaghetti bara. Och sen göra en liten sallad till. Typ bara. Klockan är 11:30. Vet ni, jag är klar med förlossningsvideon. Alltså gud, så spännande. Jag vet inte, jag hoppas på att jag kanske kan få ut den ikväll då. Men vårt internet är ju fruktansvärt segt här hemma. Och eftersom det är en så stor video så kan jag tänka mig att det kommer att ta jättelång tid. Så det kan vara så att den måste stå och ladda upp i natt. Och sen att den kommer upp imorgon. Vi får se. Spännande, spännande. Men som sagt, klockan är 11:34 nu. Och min mamma och två av mina systrar kommer på besök. Och min systerdotter i eftermiddag. Jag tror hon skulle komma vid 3 och jag hämtar Viggo på förskolan vid 2. Så det ska bli jättemysigt. Vi ska nog bara fika. Min mamma har ju träffat Mila. Men mina två systrar, min tredje syster kunde inte följa med tyvärr. Väldigt tråkigt. Men mina två systrar och min systerdotter har inte träffat henne än. Så det blir lite mysigt. Och sen kul för Viggo också. Att få träffa dem och leka lite. Jaha, ja. Jaha, ja. Vad säger du? Vad säger du? Va? Vad säger du? Oj, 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 oj. Förresten, vem tycker ni att hon är lik? Alltså, jättesvårt tycker jag. Jag trodde ju verkligen att det skulle komma ut en till kopia av Kalle typ, för att Viggo var det. Så det är en sån chock att hon inte är det. Jag tycker jag ser både mig och Kalle i henne. Kalle tycker inte hon är lik någon. Min familj tycker hon är lik mig. Det tycker Kalles familj också. Men jag vet inte. Vad tycker ni? Tycker ni hon är lik någon av oss? Hon är inte lik Viggo. Det är svårt att se här, men ja. Ja. Men jag ska bara fixa min mat och äta. Och sen tänkte jag om jag kanske hinner greja lite innan de kommer. Innan jag ska hämta Viggo, menar jag. Om hon tillåter det. Mm. Va? Ligger du här? Åh, Superman! Superman! Ler du lite också? Eller ligger du och sparkar? Va? Superman! Superwoman! Ska man väl säga. Superwoman! Va? Mot oändligheten. Och vidare! Och hämta brorsan, Mila. Så tjusig. Nu måste vi testa den här sen. Måste vi göra? Gud, vad spännande. Jag tror att Viggo är hungrig. Skulle... Du, vill du fixa lite fil och... Jaha. Jag får göra det. Men jag vet inte om hon är vaken här också. Där ligger du vaken, ja. Vi byter din blöja kanske. Och ger dig lite mat med. Det har varit en stor här nu. Var är brorsan då? Hej, är du hungrig? Robotar, mamma! Är det robot här på tv? Ja! Va? Är du hungrig? Vill du ha lite fil och puffar? Viggo, vill du ha fil och puffar? Mm, om vi fixar det då. Se om... Bara puffar? Ja, okej. Se om vi kan lösa det samtidigt som Mila ska ha mat. Och där ligger du. Vad gör du för något, vännen? Hej, tjejen. Ska du ha lite mat? Åh, ja. Mila har precis ätit lite. Klockan är en stund efter 8. Kalle sitter i köket och håller på att försöka parkoppla drönaren med fjärrkontrollen. Jag förstår nog. Jag vet inte riktigt vad som händer med Viggo. Vi hade jättemysigt förut förresten. Min mamma kom ju och två av mina systrar och systerdotter och ja, jättemysigt. Men han, jag vet inte om det
vi behöver inte relatera. Men han ramlade förut. Och men slår i liksom sitt knä. Ni vet så här som barn gör. Slår i och blir lite ledsna liksom. Och jag blåser och sen var det bra. Och sen blev han väldigt... Han var ganska trött tror jag från förskolan också. Men han blev så gnällig. Och han är ju så nu. Sen Mila kom. Inte så konstigt. Men jättegnällig och trött och allt sånt. Men sen när han har suttit i soffan en stund när de har åkt hem. Så säger han att han har jätteont i sitt knä. Och jag kallade tror det först att han bara liksom löjlade sig så. Men varje gång han försökte liksom sträcka ut benet så blev han jätteledsen. Som att han verkligen hade jätteont. Jag vet inte om det kan vara liksom att han... Alltså att han slog i och kanske sträckte till det eller något lite. Men att det började göra ont nu när han har suttit still lite. Jag vet inte. Men han var jätteledsen. Och han hade precis fått en flaska och han åt inte alls mycket. Inte som man brukar. Och så gick vi upp och skulle sova. Och han var ju fruktansvärt trött. Men så liksom la vi oss ner och han somnade på typ 2 sekunder. Vilket brukar ju hända när det är någonting på G med honom. Och alltså varenda gång jag har en sån magkänsla över att han kommer bli sjuk. Eller liksom något sånt, att det är någonting fel, då har jag alltid rätt. När det gäller Viggo. Varenda gång jag har känt på mig liksom att det känns som att han kommer få feber. Eller att han kommer bli sjuk. Så har jag haft rätt. Så det känns ju lite oroväckande. Men... Han somnade väl vid, vad kan klockan ha varit? 7:15 eller något. Så lite mer än en timme sen bara. Och nu började han typ så här greja i sängen, gnälla lite, somna om, vakna, hosta lite, gnälla lite, somna om. Och alltså jag bara känner det i hela kroppen typ att det är någonting som är galet. Och jag tror att jag egentligen skulle behöva kanske ta hans feber. Men jag vill inte gå upp och väcka honom och göra det nu om han har somnat. Jag vet inte. Alltså jag tycker att det är jättejobbigt. Jag vill inte att han ska bli sjuk självklart. Liksom. Så jag vet inte. Jag känner mig jätteorolig. Speciellt nu. Alltså jag menar, Mila är 2 veckor gammal. Oj. Alltså, ska jag ta hand om en sjuk, trotsig 3-åring imorgon då och en nyfödd bebis? Så känner jag lite. Och i natt, om Viggo skulle bli sjuk, så får jag ta Viggo och Kalle får ta Mila. Även fast han jobbar imorgon. Och sen jobbar Kalle tydligen över imorgon. För att de ska, jag kommer inte ihåg vart de skulle, men de ska iväg en bit. Så troligtvis så kommer det ta... kommer komma hem sent. Så det känns också så här, inte jättebra. Och vi ska till BVC imorgon med Mila. Viggo skulle till farmor efter förskolan. Men ja. Jag ska inte ta ut något förskott. Jag vet inte liksom om han kommer bli sjuk. Men just nu så känner jag det bara att han kommer bli sjuk. Vi får hoppas på att han inte blir det, Mila. Mm. Han har liksom bara gått 2 dagar på förskolan. Han kan ju liksom få komma tillbaka lite mer innan han ska behöva vara hemma en stund igen. Kalle har alltså stått och hållit på med det hur länge som helst. Bara för att inse att han inte läste instruktionerna rätt. Jag ska säga man. Men! Ja. Det är därför. Cool. Vi ser om det kan bli någon kvalitet på introna framöver. Testa lite. Men Viggo sover fortfarande. Hoppas att han fortsätter. Fortfarande en känsla av att han kommer bli sjuk. Hoppas på att inte du sover. Gott. Oj, förlåt. Vad är det för dag idag?
torsdag idag. Ja, vad är klockan? Jag tror att klockan är typ runt 9. Jag ska slänga in lite tvätt. Viggos kläder kom ju igår. Så jag ska tvätta dem. Kan visa er sen, så fina kläder. Och sen, jag fick... alltså, titta på den här. Oj, nej, vänta. Det är något fel håll här. Kan jag lösa det här med en hand? Ja. Alltså, min syster... En av mina systrar köpte den här. Som, men alltså det var då... Fasen var så... Alltså titta. Det var inte jättebra ljus, men alltså titta. Och titta här bak. Åh, och det är en sån liten blöja på. Alltså, dör. Jag fick den av Stina, min syster, i år. Till Mila. Och sen köpte hon även den här. Åh, nu ska vi se. Alltså, gud. Nej, men gud. Ah, så fint. Så jag tvättar det. Och sen Vingos kläder. Och ja. Vingo är sjuk. Jag vet inte varför jag tvivlar på mig själv. När jag trodde att han skulle bli sjuk. För jag har fan alltid rätt. När det gäller det där. Alltså, alltid. Det är man liksom... Vad skitigt av här. Ja, magkänsla eller något som... Ja. Men han mår faktiskt ganska bra ändå. Han kom aldrig liksom till ro igår. Och sen... Alltså knät är ingen fara med. Jag tror bara att han... Jag tror faktiskt att han har lite ont. Men att det liksom inte är... Det är inget allvarligt. Han säger typ att han inte kan gå. Men han kan gå. Jag tror att han kanske slog i det lite igår och han kanske har lite ont, men det är ingen fara så. Men han hade lite feber igår. Jag gick upp till honom vid typ 11 kanske, för att jag märkte att han liksom, han kom inte till ro och han var vaken och grejade och hade sig. Inte så mycket feber, jag tror han hade typ 38 ungefär. Och sen var han lite hostig sådär, så jag och Vinko har sovit där uppe i våran säng. Och sen fick Kalle ta Mila. Och de fick sova här nere i soffan. Stackare, han som ska jobba. Eller jobbar idag. Men jag tror ändå att det hade gått bra. Hon är uppe och äter typ 2 gånger om nätterna. Vilket är väldigt bra ändå. Så jag tror att han har fått sova ändå faktiskt. Gud vad skitigt det var här. Nu måste vi städa. Precis. Hinner jag inte göra det nu för det sen. Men så jag är själv idag med de två. Det gick ju bra när jag var där i tisdags för första gången. Men Vingo är lite, som sagt, han mår mycket bättre nu och han har knappt någon feber kvar. Så jag tror inte att det ska vara någon fara. Men det är liksom, Kalle skulle till Borås idag av alla ställen. Så jag vet inte när han kommer hem. Jag vet inte, alltså det beror på helt när de blir klara idag. Han jobbar ju med... Han är ju ställningsbyggare. Så det beror helt på när de är klara, när de kan åka hem. Och sen också, så dumt, jag och Mila skulle ju till BVC idag. Men det, jag var tvungen att boka om den tiden. Och jag hade ju tänkt att vi skulle hoppa in på ICA då samtidigt. När vi går på förskolan då. För att det var lite grejer som vi behövde. Så jag fick lite panik nu när jag insåg att vi kom inte in dit. För att det var lite ersättning och sånt. Vi behövde. Men, alltså har man inte världens bästa vän så, ja, finaste vän. Så jag typ hörde av mig till Lina och bara, jobbar du idag? Och nej. Så hon var här. Så jäkla gulligt av henne. Hon gick och handlade åt oss. Gud vad det såg ut där. Det behövs verkligen städas här. Vi får se om vi hinner sen. Hon var och handlade där vi, eller jag kände att vi behövde. Så hon var här förut och lämnade det. Så himla snällt. Herregud. Så tacksam för henne verkligen. Ja. Så alltså jag tror ändå att det kommer gå bra idag. Viggo sitter inne och tittar på tv. Den här går. Ja. Men alltså. Som sagt, nu tycker jag ändå att han verkar skapligt pigg. Han är lite så här, han har inte jättemycket aptit, men jag tänker att han, ja, bara han får i sig vätska tänker jag idag liksom, så är det viktigaste.
Men jag tror att Mila kommer vakna så. För hon ligger och sover i vagnen. Gud, jag måste verkligen städa vår tvättmaskin, inser jag nu. Snabb tvätt räcker väl. Så. Så ja, vi får helt enkelt se hur det blir idag. Hur Vinko mår idag och allting. Men vi ska klara oss igenom dagen. Jag tror det kommer gå bra. God morgon. God morgon. Det är dags för lite mat. Check. Japp. Vad sa du? Var det en stor snöboll? Mm, är det gott med riskaka? Riskaka? Riskaka, ja. Oh, så. det är några timmar sen, tror jag. Jag filmade. Klockan är 12:30. Vad säger du? Mila sover. Äntligen. Hon har varit lite så här. Eller hon har inte varit knällig. Hon har bara inte velat sova. Så hon sover. Viggo vaknade. Jag sövde honom där uppe. Alltså gud. Jag kan säga nu att nu får jag känna på ordentligt hur det är att vara tvåbarnsmorsa. Känner jag. Viggo gick upp och la honom förut i våran säng. För han var så trött och mådde jättedåligt. Så, och Mila ville ju inte sova. Så vi tar med, först fick jag gå upp med Viggo. Sen fick jag lägga ner Viggo. Sen fick jag springa ner och hämta Mila. Och så fick jag lägga mig ner bredvid med Mila på ett konstigt sätt. Typ så här, och bara försöka typ sjunga Viggo till söms. Och så somnade han. Och sen skulle jag försöka ta mig därifrån. Och så hade jag glömt babymonitorn. Så fick jag försöka starta den försiktigt. Och komma ner. Och så tänkte jag så här. Okej, men då kanske jag ska försöka fixa. Klockan var inte mycket då liksom. Den var typ 10:30 typ. Men jag tänkte att okej, Viggo sover. Mila är lugn. Eller liksom, hon bryr sig inte så mycket. Så då tänkte jag att jag ska passa på att äta någonting då. Och jag har bara gjort libapizza idag. Ni vet ju att jag älskar libapizza. Men också, det är jättesmidigt. Jag bara känner att jag har inte tid nu. Ifall Viggo vaknar. Så skulle jag göra det och så vart Mila så här lite gnällig när jag gjorde den. Och så tog hon nappen. Och precis när pizzan var klar så vart hon skitförbannad för att det inte kom någon mat. Så då fick jag göra mat till henne medan min pizza kallade. Och sen samtidigt som jag gav henne mat så började Vigg och gnälla där uppe. Vill du inte ha mer? Kan du lägga den på bordet? Lägger den i soffan bredvid där så tar man... Ja, vad duktig du är. Va? Ja, jätteduktig. Alltså, och Mila är ju relativt enkel. Hon är ju jättelugn och jättesnäll. Så jag känner så att det kommer bara bli värre och jobbigare antagligen. För hon kommer ju bli mer krävande. Ja, titta. Du sätter dig ordentligt, vännen, i soffan. Så ja. Och jag behöver... Alltså, vad är det här? Jag behöver verkligen tvätta mitt hår. Jag behöver duscha överlag. Och typ 15 andra saker jag skulle behöva göra idag. Men nu när hon ligger och sover och Viggo är nöjd. Vad gör du, vännen? Är du smuts där? Så gick jag och tog mig en Pepsi. Och sitter i soffan. Titta ja! Nej, men vad gör du? Vad gör du? Ja... Sitter i soffan och bara andas lite typ första gången idag. Så, det har hänt. Men det har ändå gått väldigt bra. Alltså jag är ändå så här, Mila som sagt är så himla snäll. Hon bara liksom hänger med typ. Så det underlättar ju jättemycket. Men ja, jag vet inte. Alltså Viggo fick ju en Alvedon. Så det är ju den som verkar nu. Men man blir lite så här, man vet ju att den kommer sluta verka snart. Eller till slut. Nu kommer du upp! Då! Mysigt, va? Vill du att mamma ska kyckla dig, eller? Jag sitter. Gud, vad skönt väder där ute. Det är första gången jag är ute idag. Jag har liksom varit inne och tagit hand om
barn hela dagen. Jag har precis duschat. Båda barnen sover. Viggo fick lite Alvedon innan han gick och la sig. För han hade fått, hans feber hade gått upp igen. Får se hur länge Mila sover. Men gud, så fint väder. Verkligen missat till det här vädret. Men jag såg att det skulle vara typ runt 23. Typ 2 veckor framåt. Och sol. Gud vad härligt. Oh, och titta vad fint det är nu. Oh, så mycket grönska. Gud, alltså jag älskar vår trädgård. När det är sommar. När den börjar växa ordentligt liksom. Men det är så fruktansvärt mycket arbete. Och så mycket bröte. Vi tar bort så himla mycket buskar och stubbar och sånt, men det får vi göra när vi har tid. Hej kissemissen!